entertainment. Annars romantisk. Ja, fan, jag satt ju så skönt. Tack. Ja, du vet vad den sticker ut. Skynda dig, Robin. Vad var han springer? Jag har sprungit hela jävla rundan. Nej. Kom in nu då. Det går ju inte nu. Kom nu, Robin. Vi kan inte få vänta på det. Tack. Skulle du ha det röda droppet eller? Ja, vi håller på att åka dit. Ah, vi kommer inte få det. Nej, men vi kommer få det bra samt på det så får vi det ändå. Ah, det är väldigt, väldigt sena. Ja, ah, jag har... Oh, det hände en grej. Jag drog upp kartan. Men det här, hej. Ny operation. Nej, nu blir det CS.
Hello, my friend. Varför har jag en guldring runt mig? Okay.